Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Alltså den här mascara är så torr att jag borde slänga den. Och jag hade framförhållning. Jag köpte en ny, fick jättebra erbjudanden på den. För Kix hade 50% på lumerna. Och sen hade jag själv en sån här rabatt för att jag hade fyllt år. Jag tror inte jag kommer att få den där mascaran. För den har varit på samma plats nu enligt Postnords app. Alldeles så länge, så lång tid brukar det inte ta, så jag tror att de har tappat bort mitt paket. Vi ska snart iväg. Vi ska till Trelleborg, främst för att vi ska byta till sommardäck på bilen. För det behövs göras. Och sen så ska vi äta där och sånt. Jag visste inte riktigt vad jag skulle ta på mig idag, för att här i Helsingborg så ska det vara typ så här 18 grader. Men vi ska ju till Trelleborg och där skulle det vara 12. Så det är lite skillnad i vädret. Jag har fått på mig kläderna, alltså den här skjortan är typ skitig, eller alltså den är inte skitig, men också någonting har färgat av sig, så den är lite typ brun här, inte brun men hudfärgad. Hoppas inte det syns för mycket. Så här har vi dagens outfit. Och lite så färgglada örhängen för att matcha tröjan. Vi ska ha med oss två saker. Kattbur, för att vi ska inte ta med oss katter denna gången. Men mina föräldrar ska ta hit sina katter nästa vecka. Och de har bara en sån bur. Så den står här, och sen så ligger det även ett hjul. För att jag har ju inga hjul. Men mina föräldrar kanske hade i källaren, så vi ska bara så här. Jag får ha med ett för att säga att det är samma storlek, för annars funkar det ju inte. Men då åker vi. Här är Olle och Sigge som inte får lov att gå ut. Nu har Rogge hittat tre såna här hjul. Tyvärr behöver jag ett till. Vi var på Claes Olsson för att hitta en sån här. Eller i samma storlek. Men det gick inte att hitta. Jag tog faktiskt med mig julen, även fast det saknas ett jul. Så det ska vi lösa på annat sätt. Men jag tog med mig ändå, för jag tänkte, det kan vara bra att ha. Kanske behövs fler, man vet aldrig. Sen har vi lite smått och gott. Hebbe hade köpt ägg av någon som har egna höns. Så ni ser, det är sådana här riktigt fina ägg som typ är bruna och sånt. Sen så har vi en paprika planta. Jag tror det skulle vara spetspaprika. Perfekt till min balkongodling. Nu tänkte jag att jag ska tvätta av sminket. Jag är så trött i ögonen. Jag körde ju hem för Sebbe drack öl. Jag tycker inte om att köra när det är... när det är mörkt, alltså jag ser ju typ ingenting. Jag måste koncentrera mig så jävla mycket. Och den här skjortan måste jag typ lägga i någon sån här vanishbad. För att den var helt så här. Ja men typ hudfärgad. Jag tänkte ju att ni kunde få hänga med imorgon också. Vi har ju bara varit iväg hela dagen. Så det har inte varit så här. Jättemycket att filma. Vi lämnade ju vår kattbur. Och sen på söndag så kommer mina föräldrar hit med båda katterna. Så ska de bo hos oss i en vecka typ. De ska åka till Lissabon. Och så ska vi passa Sigge och Olle. Så vi får se hur det går. Selma och Siri har ju varit... hemma hos Sigge och Olle några gånger. Och det har ju ändå gått ganska bra. Det är bara att Selma är väldigt på Olle. Och Olle är liksom så här. Alltså han säger liksom inte till. Hon förföljer liksom honom konstant. Hon är ju typ kär i honom.
Och han kanske inte uppskattar att hon är så på honom. Men han är ju liksom för snäll för att säga nej. Och sen Sigge, han tycker ju liksom inte om varken Selma eller Siri. Han är ju lite så här speciell. Han gillar inte direkt andra katter. Sen kommer nog mest bara ligga typ i vår säng och vara sur. Men förhoppningsvis så kommer det gå bra. Och så länge de liksom inte bråkar och sånt här. Det finns ju ändå ganska mycket utrymme till att, alltså för dem att vara på olika platser i lägenheten om de inte vill vara med varandra. Siri gillar ju inte riktigt andra katter heller. Det är inte så att de, alltså så här slåss eller sånt, men hon blir lite rädd. Hon går mest runt och fräser. Men innan när vi har varit hos mina föräldrar så har, då levde ju Stina också. Och både Selma och Siri var jätterädd för henne. Men nu lever ju inte hon mer. Så det är ju bara Sigge och Ulle nu. God morgon! Idag har jag lite så saker som jag måste få gjort. Jag måste bland annat få städat i köket. För imorgon ska jag ju nämligen hämta all mat som jag har beställt. Då vill jag gärna ha lite ordning och reda i köket så att jag så kan få ställa in allting på ett enkelt sätt. Vad var det med? Jag måste förbereda inför måndagens video och videon efter det. För min tanke är ju att jag ska börja göra mer matrelaterade videos. Och det behövs lite så här förberedning för det. För att det ska bli bra och inte allt för stökigt. Så man liksom kan hänga med i recept och sånt här. Går att göra så här. Jag blir lite kort när jag sitter ner och pumpar. Vad var det mer? Alltså det var någonting mer jag skulle göra. Det var någonting med tvätt, vet jag också. Men jag tror Sebbe skulle fixa det. En matlåda måste göras. Jag brukar ju alltid göra matlådorna på söndagarna. Så brukar jag göra alla matlådor till Sebbes lunch. Bara för att jag liksom tycker det är roligt att laga mat. Men den här veckan så ska jag, eller veckan som kommer så hämtar jag ju maten på måndag. Så det är svårt att laga maten på söndag. Så jag ska bara göra en matlåda. Eller om jag gör den, jag vet inte. Vi får se hur det blir. Jag är jättetrött. Sen har jag hittat en ny påse att vara i. Aj, det är min fot ju. Hon attackerar mig inifrån påsen. Det är typ det roligaste hon vet. Påsar. Vi har äntligen satt in bordet här igen. Det stod ju ute i vardagsrummet alldeles för länge från festen. Och så har vi så här, alltså vi har fällt ut båda sidorna. Så att det är ett långbord. Men herregud. Men vi har inte tagit in stolarna här än. Jag har börjat sätta ut några grejer lite så här smått så att det liksom får vänja sig till temperaturen här ute innan de ska flytta ut på heltid. Och spenaten växer på. Börjar bli riktigt stor. Siri skriker på fåglarna. Oj. Det ljudet hon gör är så jävla roligt. Det har kommit upp lite. Fler grejer också. Här har kommit upp någon sallad. Jag vet att jag satte två rucola och två någonting annat. Men jag är ganska osäker på vilken som är vilken. Men det kommer ju senare bli större. Här har det kommit upp en liten tomat. Sen så har jag även klippt ner alla palettbladen jag hade för att de hade blivit så himla stora. Så liksom de här bladen som var längst in, de fick ju ingen sol eller någonting. Så
De var inte så glada. Alltså alla de här var ju typ så här höga och så här buskiga. Och de har egentligen för små krukor också. Så jag klippte ner dem. Jag fick ta på mig en liten tjocktröja för jag började frysa lite. Det är ingen sol idag så det är ganska kallt. Jag tänkte att jag skulle göra scones. Vi har inte direkt någon lunch. Som jag sa innan så ska jag ju hämta all mat jag beställt imorgon. Så det är lite tungt. Men vi har smör, vi har faktiskt ost. Det är ganska ovanligt. Och marmelad. Så tänkte jag att då kan det ju vara gott. Och göra lite scones. Det är så himla enkelt att göra också. Alltså jag har följt samma recept i flera år. Jag kan länka den här i beskrivningen. Men jag använder alltid det när jag gör scones. För att man behöver typ inga ingredienser. Och det är jätteenkelt. Har du sett Sagan om ringen? Mm. Ja, första filmerna. Sommaren till. Du behöver se det då? Nej, jag tycker verkligen inte. Det spelar ingen roll det som här grejen man ska se. Denna har ju vuxit så jättelång nu. Den hänger här. Helt vild. Så jag ska sätta upp fler sådana här på väggen. Nu hänger det lite bättre. Alltså man får ju ta så här lite i taget. Som de här som hänger lite löst här. De behöver liksom så här. Ja man själv. Komma på lite var de vill ta vägen och sånt här. Jag tar så här lite i taget. Efter den har växt lite liksom. Här har vi ett litet äckligt problem. Här har jag haft allting jag har förodlat ju. Och som ni kan se här på fönstren så är det jätteskitigt för att jag har ju sprayat med såpa och sånt för att det kom skadedjur. Så jag behöver torka av fönsterna. Nu är alla hjulen på förutom ett, så himla typiskt att det saknas ett hjul nu. Men jag behöver ju ha så här många för att det liksom, att den här ramen ska klara att hålla upp all vikt. Jag tänkte faktiskt att jag skulle ta och så tre olika saker idag. Jag tänkte att jag skulle sätta de här så här mini morötter. Jag ska sätta dill och sen så ska jag sätta den här mangolden, eller hur man nu säger det. Jag älskar de här för att alltså man kan både använda bladen liksom som sallad eller som spenat och har ganska liknande smak. Men sen kan man också låta dem växa så här stora och så kan man tillaga hela bladet och hela skälken liksom. Jättegott.
jag ska bara kolla och se hur man ska sätta morötterna. Jag kan ju liksom inte sätta så jättemånga. Jag får ju bara plats med en rad liksom. Man kan liksom fortsätta och så dem, alltså under tiden också. Så man kan liksom ta dem som är unga, dra upp dem och sen sätta nya frö under tiden också. Så att man hela tiden får nya morötter. Och de här är ju perfekta om man liksom inte har så mycket plats neråt, för att de blir väldigt, väldigt små. Så här är de små, små fröerna. Tänk att det här blir morötter. Tänkt sätta i den här svarta krukan. Jag kanske eventuellt sätter i en sån här soptunna senare, för jag kanske vill odla mer av den, men jag vet inte riktigt om jag har plats än. Jag får se, för jag har ju en del andra saker som också ska planteras ut. Här är ju jord i redan, men jag bara, den är ganska torr och lite hårdpackad. Det är liksom väldigt hårt här i, så jag tänker att jag ska bara vattna det här innan jag lägger på ny jord. Jag försöker alltid så här spara på den gamla jorden, men att jag bara har den liksom längre ner i krukorna och sånt här. Och sen på toppen har jag liksom den nya jorden. Jag gör bara lite hål med fingret. Lite här och var. Det kan jag liksom inte sitta för tätt i heller, för då växer de inte lika bra. De här fröerna har en liten rolig form. Nu är jag färdig med alla matlådor. 7 stycken blir det. Så Lo till 7 dagar. Den ena har lite rester från spaghetti som vi åt igår. Nej, förrgår. Sen så ska jag ju göra stuvade makaroner till de andra imorgon. Så fort jag går in i lägenheten så måste jag ta på mig tjocktröjan. Alltså på balkongen är det typ så här runt 30-35 grader idag. Men alltså inne i lägenheten, 19 grader kanske. Jag fryser så sjukt mycket. Jag är inte gjord för kallt klimat. Jag ska tvätta håret idag. För det är fettigt. Och imorgon ska jag gå upp tidigt, för att jag ska åka hämta maten mellan 9 och 10. Och innan dess måste jag hinna sminka mig lite sånt och förbereda lite. Så då orkar jag ju faktiskt inte tvätta håret. Så jag passar på idag. Alltså mitt hår brukar inte bli fett så här snabbt som det blir den här gången. Jag vet inte varför. Och som vanligt lägger jag kokosolja i längderna för att skydda längderna från att bli uttorkat av shampoot. Jag längtar så himla mycket tills jag har långt hår igen. Jag hoppas det går snabbt. Jag fick jättemycket huvudvärk, så jag har försvunnit i några timmar, legat i sängen, försökt överleva huvudvärken. Jag hade inte tagit värktabletter och sånt här. Så nu mår jag lite bättre, jag har inte lika ont i huvudet. Och vi måste klippa Siris klor, för jag såg det innan. Hon satt och tvättade tassen och sa så här:
spretar hon liksom på tassen, så såg man så här att klorna var jättelånga. Så vi behöver klippa dem. Så det ska vi göra nu ikväll i alla fall. Måste få det gjort. Vi har aldrig någonsin klippt Selmas klor. För att hon, alltså hon sköter det själv liksom när hon klös och sånt här. Men jag antar väl att Sira inte klöser lika mycket som Selma gör. Så hennes klor måste vi klippa. Det är liksom så här, det är inte svårt att klippa klorna, för när man väl håller i tassen och så här ska klippa sig, det är inte så svårt. Men det är svårt för att hon tycker inte om när man håller fast henne. Och det måste man ju göra när man ska klippa klorna. Så det är lite så här, lite svårt att få det gjort. Oj, nej, då, vänta, kolla, denna. Klippa klorna. Ja, du har gjort det jättemånga gånger. Vi har gjort det hur många gånger som helst. Det går alltid jättebra. Siri. Allt som fan. Ah, fuck, hon rädd mig. Aj. Siri, lugn. Lugn, lille bebisen. Lugn. Hallå, vänta. Lugn. Oj. Vad duktig du är. Ja, du är jätteduktig, Siri. Ja. Det är bara en fot kvar nu. Så, nu är det bara den kvar och sen är vi färdiga. Så ska vi bara kamma lite och så får vi godis. Så. Åh, oh, vad duktig du är. Mm. Ska du få lite godis innan vi börjar kamma? För att du var duktig när vi bytte. Och så säger man, nu får du också kammas. Är du på spa, Siri? Fixa naglarna, la kammad. Jo. Ja, okej. Du har inte ens driva till på spa, eller? Alltså, jag måste verkligen försöka somna ganska tidigt ikväll för att... Ja, som jag sa, jag ska upp ganska tidigt imorgon. Det blir ganska tidigt för mig för att jag har... Alltså, jag har sovit länge. Den senaste veckan. Jag har inte kunnat ta mig upp ur sängen, så jag har ju liksom så här sovit till 9. Så det är lite jobbigt att gå upp typ vid 7. Men jag är tacksam varenda dag. Jag inte behöver gå upp typ 4 på morgonen. Åh, fy... Fucking fan. Sämsta tiden i mitt liv. Jag måste köpa en ny tandkräm. Jag fick en sån här liten. När jag var hos tandläkaren. Och så har jag inte köpt en ny. Men jag måste verkligen göra det. För att den här börjar snart ta slut. Men jag har så här hållit utkik efter typ någon form av extra pris. Men jag har inte sett någonstans. Fan, jag har tappat en bit av tanden. Ja, det var ju fint. När jag kollat efter extrapris i affär, men jag har inte hittat någonting, inte som har den shorten. Så jag får beställa online. Det får faktiskt vara allt för denna vloggen. Jag hoppas ni har tyckt om den, ni får det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå!